Hej, nu ska jag se ut till Eriks glas. Först ska alla börja säga hej. Hej! Först börjar vi Erik. Han ska säga hej nu till kameran. Erik, säg hej! Vad säger hej? Det går för Erik. Okej, okay, han vill inte säga hej. Just nu vill han säga hej, så då vänder vi den. Och där är han! Säg hej Erik! Hej, hej, hej! Okej. Hej. Här kommer Anna. Nu ska vi filma. Nu ska vi filma där inne. Och säga hej. De andra får säga hej. Sen ska vi filma hur det ser ut. Jag svarar. Jag svarar. Säg hej. Säg hej, Netta. Hallå. Hon säger hej. Hon bara. Hon hade inte tid att säga hej. Hon hade inte sagt tid att alltså, säga hej. Och så nu går vi vidare. Jag kommer bröd och säg hej! Hej! Säg hej! Hej! Nu är det bara min. Nu är det bara min pappa som ska säga hej. Jo, men vi ska bara filma! Hej! Säg hej! Hej! Det är bra! Nu har vi alla sagt hej. Nu ska vi filma hur söt. Det här, det ser ut, jag börjar väl, typ nu när folk kommer, så ser det ut så här. Så går de inåt. Här ser några ballonger. Fint. Här ser du några ballonger. Och här är tomt. Och här finns det bara massa saker. Där nu ska vi filma hur det ser ut. Så, nu går vi. Nu går vi vidare. Jag är så här. Vi ska filma hur trädgården ser ut. Så här. Poolen så går. Den är normal. Storstolen är normala. Normalt är normal. Det här är min lek. Det här är min lek, bara som ni vet. Jag tänker typ gömma saken. Jag tänker ha fram saken och sen ställer jag en filt. Sen tar jag en sak. Ska de gissa vad som är borta? Det kommer bli roligt kalas. Och sen filmar vi studsmattan och den har. Jag tror att den är normal. Ja, den är normal och en massa bollar i. Som Erik har lagt in. Som ballonger ungefär. Och sen har vi tältet. Det är tältet här. Och en ballong. Och massa filtar. Vi går in här. Okej, lite. Då går vi in här. Kolla utåt. Film. Och så ska vi kolla. Där. Det är inte det som brukar vara där. Då går vi vidare. Det där är... Happy birthday. Happy birthday to you. Ja, jag kommer sånt. Happy birthday to you. Men nu ska vi gå vidare. Kolla, det måste vara bilar. Bil. Kostnacket. Här. Och en bil. Disney Queen. Och ballonger. Och sen hänger det bara. Och. Det här. Och. Bryt.